Ja, min gud. Av Venus racka. Fint, fint. What do you do under the bed? Soup. Soup. Milkweed. Just soup. Milkweed in the soup aisle. There is more soup! What do you do under your blanket? Soup. What do you do under the blanket? Soup! When you see the hand moves in the blanket close the door. I'm making soup. All the way, and I can thank you. Jag hoppas jag vakar nu, inte jag. Nu ska jag en affär med bara energidrycker. Alla energidrycker. Vänta, vad? Katta, gå och sök hjälp. Ja. Why? For once I agree. Varför ska jag söka hjälp när jag bara vill ha energidrycker? Energidrycker, Pepsi, toalett, kaffe, mera Pepsi och lite mer Monster. En dag så kommer du få hjärtinfarkt. Någon dag så kommer du muteras till en Monster Pepsi kaffedryck. Eller så kommer du bara få hjärttillstånd. Eller blir jävligt pissinödig och kissar på det farligaste är att dricka för mycket koffein kan skada hjärtat. Och att du dricker typ till 24-7. Kan vara farligt. Jag gillar kaffe och energidrycka. Ja, det är bra om man tycker om det. Men titta, Ed. Titta. Bara se till så du inte skadar dig. Två träd runt katta, det är typ två. Man lär på sig. Ja. Katta. En sten och ett träd, två element. Vad är du här, katta här? Är du avatar eller? Jag är avatar. Ja, du är en avatar nu. En träd och en sten skyddar dig. Ja. Men jag har ingen vind. And I have no fire. Then the Fire Nation attack. Jag uppfattar liksom varför folk alltid lägger upp den när shit happens. Alltså, vad heter du? Godis. Jag hör det. Godis var det? Hur mycket fucking godis har du? Mycket. Han ska bli 30 kilo större. Är han sjuk eller? Nej. Vaknade något. YOLO! For the trees! Woo! Och så kommer Ed. For the stones! Nej, jag säger for the stone. For the rolling stones! Woo! Varför? Varför har smiley på min hand? Jag vet inte. Varför har du inte det för? Sin Vader om. Gulla. Åh, Östa, kom hit! Kan jag? Slugg! Ah, jag missade! I'm the new dragon. Du önskar du var det. Jag var det inne i busken istället. Jävlar. Och sen så... Oj, där var det. Och sen så är det med first blood. Run, sådana! Jag ska slå sträckor här. Jag kom nu här, Marka. Ja, det kom blitz. Bara för det. Bippo. Blitz mid nu. Ska han är biffen? Jo, det är blitz mid. Ja, han kommer stå där. Här på andra sidan där och grabbar, så du vet. Så efter du tagit denna, gå direkt bakom där och så skydda. Yes, daddy. Good. Här kommer grumpen. Vem har du sen? Det är jag. Kolla på mig. Nej, det är Corky. Det är jag. Titta på det var en tidig smite. Jag vet. Jag failade lite med den. Lite? Han är fast LHP kvar. Nej, Blitz är fortfarande där så ja, långt. Ja, bra. Fan, vanligtvis brukar Blitz gå bak. Är det Blitz? Hjälp mig, Sanna! Det är faktiskt jag lite OP i början. Om man är bush är sånt så är det skitbra. Men om man pokar som fan så är det skitbra om man har den lite smidd faktiskt. Okej, okay, så vi vet att Vayne är jättesquishy. Men bara min första Q-level gjorde typ en kvart en sån på henne. Ja, hon är mega squishy just nu. Vem har de i djungel? De har ingen djungel. Jo, Katrix.
Fast Soraka typ, ingen fucking Kordan eller vadå? Stopp! Jag tycker Soraka tar mer skada än vad hon ger just nu. Du kan göra tidig gank om du vill, för de har inga ward. Men jag har inte level 3 så jag kan inte göra det. Okej. Jag kan försöka, men det är risk att du dör så du vet. Ja, men det är större risk att vi dör. För att de kommer bara att uppe köra med folk. Vad fan är in? The tree is here, I'm gonna make it so. Tree. Så. Kolla, backa, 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 backa. Det räcker. Så. I'm a tree. Vad skrämmer de lite? You should fear me because I'm a tree. Where should go? The tree is gone. The tree is gonna be in this jungle and be a tree. The tree is here, but it's still... Okej, okay, så vi vet att Sona är jättegreedy med hennes Q nu. Då vet vi det, Katta. Yeah. Hon kommer bara sitta och spara med Q-na hela tiden. Kolla. Det enda vi behöver göra är att undvika en så hon kör. It's fine, because kolla. I'm a tree. Hon är way, way too greedy med den. Boom. Alright, vi kan döda henne sen, det vet du va? Ja. Yeah. Är du beredd för det? Bara gå fram och poka henne med så är hon död. Död. Hello. What? Hur kan hon se mig där inne? Jag kommer. I don't know. Stöd. Skit i det, backa, backa. Kolla. Fan kan hon se mig inne i busken? I don't know, de kan få... What the heck? Ja. The wall hack is real. Nej, nej, jag sa fel. Push hack. Ja, yeah, push hack. Fan! Kan jag sluta dö i djunglen? Jag hade skitlite HP kvar den där. Det är, jag hoppas att hon är seriös för att konfessa detta betyder att jag kan bara porta till hon instamban. Det är nog inte så bra att säga sånt rakt ut. Även om det är på skämt, liksom, för folk kan ändå ta det seriöst. Ja. Yeah. Ja, skit i vilket. Det var bara bättre. De siktar bara efter dig nu. Nej. Jaja, de siktar bara efter dig, så... Jag tar honom för att ge dig så kan ingen heala. Nej. Så länge så Raka missar så kan hon aldrig heala igen. Ah, det funkar inte. Tråkigt. Glöm inte att poka katta. Jag har mer godis. Jag har mer godis. Har du mer godis? Jo. Jag har typ en halv skål kvar. Jag får mer. Alltså så Raka, ingen fucking cooldown på den där. Typ 2 sekunder. Typ. Han är alla killar. Ow. No, no, no. No, no, no. Blid! Jag var tvungen att gå tillbaka för att ta ett blid först, man. Men vad gör Corki? Backa istället. Ja, spring, bara spring. Det var dumt. Va? Nej, det var dumt av Corki.
Se inte behöver babysitta ännu. Vadå babysitta igen? Nej, alltså... Säg inte att jag behöver babysitta er. Varför skulle du behöva det? Du har aldrig gjort det. Nej men, så om du behöver det. Så bara sitter och ser hela tiden. Alltså hur förvirrad är du? Inte ett dugg. Jag hör det. Jag är inte förvirrad, det är just det. Säkert, för att du låter väldigt förvirrad. Kan prata otydligt, men nej. Inte dugg. Jag vill poka. Det är lugnt. Det är inte snabbare för mig så. Men jag tyckte mer så inte fittan. Fan. Warda. Jag vill warda där i vattnet. Men jag vet inte om jag kan komma ut. Jag skiter vilket, jag kommer bara gå på henne. Gå bara på väg. Man ska få se vad som händer när jag når level 6. Är du redo? Go! Get your train! Bye bye! Så rakar man liksom, meh! What just happened? What is going on? I don't know, you tell me. Från spaghetti. We win. Ska jag ta lilla blå? Gör du så. Jag tycker vi bejar innan djungeln kommer. Okay. Inget risk. Han dog nästan i mitt så. Ja, men det gör ändå inget, han kan be och så går snabbt dit. Det är vi som pushar för långt in annars. LOL, what the fuck? Vad? Säg en AFK. Ja. Va? Han har bara tre minions. Jag ser inte han. Han har tre minions. Ja. Han är AFK. Wow, fan vad lame. Det är bra för oss. Men varför går inte djungeln topp? Jag skit. Alltså jag vill ju köra ett riktigt game. Varför går inte djungeln topp då istället? Fan vad jag tycker synd om fina laget där. Nej, det är bra. Det är inte skit om man bara lämnar det där. Han är så väldigt trevlig som är för tre level alltså. Hon blev ganska rödknullad. Ja, men kolika vid efter kill ser man. Det skiter väl jag i. Sitter dragon? Ja, det kan vi ha. Vi har free drag. Hela toppen är overpushad ändå. Så. Blitzcrank. Han pink ward också. Den healar mig lite om du vill. Beep beep, motherfuckers! Don't worry about us! Hello! The tree is here. Vi fick double kill botling. Kassik! Ser han vägen? Nej! Bitch slap! Unstoppable. Jag smajtade nog så ser det lugnt. Är du duktig, katta? Kolla, jag har ingen BM ammunition heller nu. Man borde ta sån typ heavy metal låt när jag gör min ut.
Jag kan fixa låten, jag kan många låtar så. Det var. Ska du ha en låt till den som passar in, inte där? När du hoppar in. Cat, I'm a kid again. Jag har min ulti. Börja inte med den där. Cat, I'm a kid again. Börja inte med den där. Nej, Ed, sluta. Jag är trött på den där. Cat, I'm a kid again. Det är exo på skit mycket med den där. Så nej. Wee! Oh. Det var liksom... Så jag fick använda tre heals för att heala henne fullkomligt. Det är liksom wow. Smack my bitch up, jag behöver inte ganka någonstans, för ni blir ingen ganka i den sidan. Katta, ulta. Ulta henne, ulta henne. Jag kommer att ge dem alla väggen. De springer, fegisarna. Ja, ja. Börjar hon slåss mot oss, bara ulta henne direkt. Okej. Okay. Så är det one hit kill. Gå in. Wing! Hej, Sayo. Snart kommer den. Holy fuck! Det var inte gå bra för efter släntaren där. Oh. Ja, men han tog hand om två personer. Jag menar Sion. Ja, jag menar Chen. Två personer själv. Jag saknar inte riktigt gamla Chen. Tyckte han var lite roligare. Ja, men det gör faktiskt jag med. Det är jättemånga som gör det. Gamla Chen var roligare. Då kunde du göra mer plays och sånt. De kommer döda innan de är framme, så... Nej. Jag måste hålla mig. Peekaboo! Det kommer ner till er. Jasså? Ska vi göra det? Nej! Nej! Och hon är så damaged, dude. The tree is here! Whee! The tree is here! Fuck yeah, wait. It's crank. Please, no! Jag såg en stor dödskalle när den lapen kom. Bara liksom, nej. Oh my god. That was classic. Spring. Corky claws, I spring back, I spring. I'm moving as fast as I can. Man får stanna där. Zona done. I'm done here. My work is done. Och där kommer jag. Shoot. Nej. Wee. Du råter mig samma då! Stanna! HP! Wow! Jag har två HP. Åh, vad fin. Korken bara sitter i midlängd. Det är liksom action, allt som pågår där när jag har sån ärlig massa actionmusik. Gör mig till Korkens midlängd, sån av oss väntmusik i hissen. Hur går det? Hela vägen? Hon kommer döda dig. Jag har bara 10 guldfjäll. Oh! Sa till dig! Jag hade nästan kunnat ta henne. Hon dör nu, tror jag.
Okej. Got it. Hon bara liksom, jag kan heala mig. Uh-oh, där är en blitz. Vad gör alla i botlane hela tiden? Jag vill ta på mig. Kom igen, Trulla. Jag måste träffa dig. Believe. Nej! Hon har ett i HP, kom igen! Ett i HP! Kom igen! Nej, jag får stånda! Tower! Det rullar sig alla andra lanes bara öppna hela tiden. Ja, alla kommer till bot. Alltså, hur många games har det varit nu, Katta, när du och jag sitter i botlane? Alla blir bara med festen! Men det är en bra så att vi är de hela gamet. Vi tre är de enda som kan spela. Jag kan få en jobbig idé. Vadå? Vi kör triple bot, en Sona och en Soraka. Nej, för helvete, då blir det ingen XP. Vad sa du? De lär bara XP farma oss. Snart! Ja. Whee! Goodbye! Yay! Yay! Den sajon är nog väldigt, väldigt, väldigt sur. The fuck did I do? Åh, stannat den! Ska vi försöka ta den då? Så fort, nej det är lönt, hon kommer bara bita oss in till tillbaka. Ja. Jag splattar vatten. Men vänta nu här, bara för att jag inte kan se henne så kan jag inte se en cirkel. The fuck? Jag såg hennes cirkel. Jag kunde inte. Så fort hon bara rör runt hörnet så kan jag inte se en cirkel. The fuck? Lol. Nu är de tre mid. Seriously, alltså vad är detta för jävla kombo? Känner AFK. Igen? Han är AFK lite då tycker jag. Han sitter väl på bärfan? Blir man förvånad? Nej. Midi bossa. Jag trodde hon skulle se här. Vågar jag vårda? Nej. Jo. Tänk om du är död. Vi har lite först det här. Och så tar han mig. Hej på dig, Mab! Hej då! Hej. Wow! Eller där.
Nu står det här. Oh! Nej då! That tree is real! Med ditt jävla trä! Fuck you! Jag gillar att Shen går AFK mitt i fighten. Eller mitt i hela game. Folk, nö. The fuck, Shen? Okay. Goodbye. Nej, dig så racka. Nu är han tillbaka. That steel. That war steel. Oh, go. Oh, go in. Ah, oh, cool now. Kaboom! Backa, Svenna, backa. Då måste bli ledsen. Jag hör utan att ta. 2, 4, 14. Det är så långsamma tycker jag. Nej, du är lika långsam. Jag vet, det sa jag också. Vi är så jävla slö! Här kommer bli. Miss! Upp! Aj, du. Hej då. Goodbye! Först att jag går så mina saplings överallt. Kalla, han kommer här. Han kommer hoppa efter oss, är det beredd? Ja, oh, sapling. Men vad fan? Jag trodde du skulle göra mer än sapling. Jag tänkte inte riktigt typ. Jag tänker såhär bara. Tänker du sällan? Faktiskt, ja. Tänker du ens? Jag kan inte tänka. Jag är förvirrad när jag tänker. Mitt huvud är oftast tomt, så fuck you. Det är jag van vid att höra. Jag ska skramlar till mamma. Men ändå kunde säga hej, jag hade ingenting nytt. Mamma, han sa jag var inte befriad. Ja, det vet du. Mamma, han mobbar mig. Det är bra för dig. Ja, det är bra. Lär dig. Skalmans... Skada fan mer. Går han verkligen in? Hej då, Corky! Jag fattar varför det är Corky. Jag borde blocka dig igen. Aj! Inte en gång till. Kan denna jävla blitz ge fan i botlane? Fan vad alla ska vara här hela tiden. Kan de ge fan i oss? Nej, de tycker ni är söta. Ja, upptäck det. We are cute couple, let's go! Ja, Shane, kom gärna ner, hjälp mig, tack. Vi bara vandrar. Enemy killing spree. Mamma, I will not be proud of the crowd right now. Åh, jag har inte gjort någon skada för honom. What the fuck? Men, fuck! Kötta, om du inte dödar någon nu, någon av dem där, så kommer ingen i mamma. Flit tillbaka. Ja, fan. Flit. Back off! Bara gå, Katta. Bara flyg iväg. Jag har en sign. Sign kommer efter dig.
Here's Zion! Han är alldeles för långt bak för att ens komma in. He's too slow in bed too. Oh, how embarrassing! Hur fan kan du känna det? Det är liksom, kan vi vänta på fullt lag nu, för jag tycker vi hela tiden går ut en och dör. Ja. Mer än vad vi kör teamfight, för de kör fullt lag till 4 och 7. Ja. Ja, Gata kan inte sitta här och carry hela dagen. Ja, jag har mest på tanke. Ursäkta, Dragon kör sin fjärna och henne kommer ni hit, om ni kan. Nästa den själv. Ja, de kommer mot dig, så du vet. Jag vet inte därför vi skinnar mig med den. Ja, de är han. Oj. Det spelar ingen roll om du får den så. Nej, det är bara att ta dem. Kappa. De är här. Nej. Kolla här. Ja, lilla Ka. Det är då Soraka först. På Soraka då så har de ingen healer. Bakom. Nej. Jag är stundad. Ja. Jag blev hookad. Ja, där slår de hela sitt lag. Bara gå bakom. Eller vänta. Jag grejade bort dem här, det har någon... High five! Yay! Det är den Malphite när jag gör den. Self-fight. Du borde bya, eller du borde... Ja, vad är det? I'm a good motherfucker! You see me rolling, you're hating! Varför gör han så? Take a thing! I'm gonna stay in this bush and be like a tree and stay in a bush. Because I'm gonna be your W bush. Okay. Fuck you! Get six in my little lover. Do you wanna be my lover? Yes, you wanna be. Oh, han är så... Han är fast. Två stycken kommer upp från mig. Wap! The tree power is real. The stone. Stone delicious. Yes. Oh, bit så här. Bit så här. Stone delicious. Oh. Ah. Goodbye. The tree is ready for everything. Ja, blir så ingen sköld. Varför har jag blivit? Man har ingenting. Jag tankar. Blitt. Jag failar det, jag tänkte fel. Akta, katta! Jag får sätta in min ödesbjud, jag kunde skumta. Det blir silent då, så. Jag gillar Korki, bara sitter och flyger runt, jag vet inte vad han håller på med. Han måste ju farma, du vet. Han har nästan över 200 farm. Ja, dubbelt min farm. Jag har 58. Nej, då gör jag bättre än han. Ja, jag har 336, jag är nöjd.
nu när han dör. Vad gör han? Jag vet inte. Hejdå! Åh! Åh! Ja. Läget! Han hade tur där, att han inte kritar. Han har varit en kritskott, han bara... Alla har haft död. Ja. Vi måste ta någon annan lane nu, bot eller top. Det är bara till att välja. Bot. Vi behöver ha lite bot. Ja, då går vi bot. Måste lägga tryck på flera lanes nu. Vi har, fri mark, vi kan egentligen göra baronen. Okay. Vi har fri baron. Jaja, vi har fri baron. Kan Corky komma hit så... De jag har Scuttle Crab and Hammond så länge vi är här allihopa så lär inte de här chans. Vi har för många silence och stunts. Men... Vi har i alla fall folk bakom oss. Ja, nu är det för sent. Ja, de kommer att gå nu in mot oss. Det är inte lönt att göra det nu, det är för sent, backa. Corky sket i det, han är bottling. Så. Fade on me flash. Dragon. Ja. Yeah. De är alla här mot, så Corky pushar. De går ben nu. Ja, Corky ser jävla död ut. De försökte recalla till dem med failar. Jag orkar inte. Han fick gå. Ja, men han ser ner. Min! Han är inte smite här då. Min! Min. Jag vet inte varför ni slåss utan oss. Nej, jag slåss inte. Jag behövde bara lite mer folk. Så jag ska bara fixa några minions bara. Men då var det greed, ja. Nej, inte så. Det var inte det. Det var ju greed. Om du var ute efter minions och pengar och sånt så var det för mycket greed. Ah! Dennis! Men det är lugnt. Jag orkar inte bry mig. Nope. Här sa jag. Wow, denna sajon är så squishy. Bakom. Bak. Han har ingen attack på den. Oh my god, sitter vi här och solar allting? Jaja. Det får vi göra det. Eller vad sa jag det, Katta? Vadå? Att vi får sola allt. Vafan. Ja, vilket till det här. Yes. Sajon är här. Hej Sajon. Jag får på denna. Va? För nästa, han är här. Gå ner hit. Kolla den här, skit i den, retreat!
Boo! Jävla läskig. Ja. Nu ska jag vara ännu jobbigare. Du vet, min Q, den slår redan 26% av deras moving speed. Ja. Nu har jag en scepter, nu slår jag med 40%. Jag slår totalt, ja, vad är det? Vad blir det? Alltså, det är väl 64% nu slår jag alla. Vad var det? Jag lyssnar inte. Denna, jag har ju denna abyssal scepter nu, 40% slår. Ja. Och sen så har jag min passiva sån på min Q som gör 20%. Vem vill bli slåad? Hur går det? Suga Baron. Jag köper armor. Nää. Det var typ den som hade mest old damage just. Och så fick jag bara ha en fil hela tiden. Ja, men det var fast vein for true damage. Du klarar dig fint. Jag kommer nästa gång. Vad händer här? Ska vi göra baron? Ja, varför inte? Ja, det är hallå! Det är bara att de skulle komma där. Jag tittar ju inte här så. Vad? Det är baron. Yay! Jag bara får där. Den här var vi här. Kom igen katta! Snabbare! Snart är femte dragon också, som ni vet. Ja. Så vi kommer bli riktigt farliga. Jag är redan farlig. Ja, det är jag också, jag ser det ut. Kan jag få blå? Ja! Gå in i inventaren. Ska vi stå och vänta på dragon här du och jag? Vi sitter bara här så fina, du har väntat. Okej. Nej, jag tänkte vårda då. Jag tänkte göra såhär också. Kolla! Kör på oss! Jag tänkte göra såhär då. Yay! Okej, okay, då kan jag göra såhär. Vet ni vad? Vi kan dansa här inne. Dance party. Woo! Woo! Jag vårdar bara upp så det är lugnt. Dance party! Eller säger jag fel. Säplinga upp. Du understand that joke? Jag hoppas att du blir I hope you die. I hope you die in a pit of mire. I hope you get AIDS. Yep. What? Alla igen. Having a party! Yay! Hur många sådana har jag? Tror du, fyra blir nu. Här kommer något. Kolla, det är mitt husdjur. Det är Fredrik. Äntligen, ja. Lord. Vi tog nästan dragon. In hela dragon började hoppa upp. Japp. Den var tjejerna. Vad långt. Men att ni går där, går jag här. Jag följer med dig. Ja, jag kan inte. Ta han! Ta han! Mobba han! Oh, wow! Jag är på att gå in och dö. Flash. Yeah! Wow. Easy peasy lemon squeezy. Mer eller mindre.
Och folk klagar på mig att jag är troll och jag är katta. The fuck? Jag fick A, vad fan.